För att få ut den så den kan sitta rätt hårt där i, så se till så att man skruvar av muttern lite men inte helt av. Slå till några gånger på den. Så. Man märker upp den här muttern, hur långt man skruvar ut den. Antingen kan man rista in någonting, om man har någonting som är tillräckligt hårt att rista med, vilket jag tydligen inte verkar ha. Eller så kan man märka upp den med nagellack eller någonting liknande. Den. Har man tur så kan man slå till lite här och få den lossna direkt, vilket jag hade. I annat fall så får man ta en ledbrytare och istället pressa ur den. Sen är det nu då väldigt viktigt att man räknar antalet varv när man skruvar ur den här. Ett helt varv, 2 varv, 3 varv, 22, 23, 24 varv. För att få bort den här klämman som sitter ytterst på styrväxeldamasken ska man egentligen ha en ringtång. Men har man inte det så går det lika bra med en polygrip. Så. Den trasiga damaskdelen, eller ena halvan av den ute. Nästa bekymmer som man stöter på, i alla fall på en Audi A6 modell 4B C5, är att man har ett väldigt litet hål för att komma åt här. Det finns dock 2 stycken nitar eller plastnitar som sitter precis. Där har vi en och här uppe sitter en. Om man får loss dem så får man betydligt mycket bättre spelrum för att komma in med handen och komma åt den inre slangen, damaskklämman.
få loss det skiten. Ja, som sagt, där jag gick bet sist. Enligt den Audi-verkstan som jag pratade med så finns en väldigt stor risk att de här går sönder. Dock är inte det något större problem. Det går att fästa fast den på annat sätt. Där kommer en av dem. Så där någonting. Japp. Ja, bra. Sen har vi, om ni filmar lite här, så har vi lite slangar som går till bland annat broms. Det får man lätt av med hakarna så. Och här hade vi något litet också som jag inte har sett innan. Storlek 10 var det på den. Jag kan ju berätta också att de muttrarna som höll fast yttre styrleden är storlek 22 och storlek 18 på blocknycklarna. Och för att få fast, eller få loss låsbulten som satt fast i styrspindeln, så är det storlek 13. Och för att få loss bulten som gick igenom styrspindeln så var det storlek 16. Och har gängorna gått så kan man försöka trycka på med en skruvmejsel bakom. Får se om man får lite grepp igen. Där kom den. Där inne ser ni den inre låsringen. Det man får göra där är att i öglan sätta en skruvmejsel och vända bort. Man får med en ny sån låsring. Jag fick det på min i alla fall, så att jag bryr mig inte så mycket om den. När man sätter i den nya styrväxeldamasken så litiumfett eller styrväxelfett i den här. Och vi ska se så det ser lite där. Smörja in kulleden. Sen måste man få på, det finns en klack på inre delen av styrleden. Och där måste damasken på. Ja, jag måste vinna på det här. Klacken.
Mycket om och men så fick vi ta ett buntband. Så blev det där inne. Nästa steg är då att få på damasken över kanten här och spänna fast den med den andra damaskringen. Verkar det dock inte hjälpa så jävla mycket. Då, efter mycket om och men så fick jag upp damasken där. Den var konad, den inre styrleden, så att det krävs väldigt mycket kraft för att få upp den där. Nu ska vi sätta på den yttre ringen, låsringen. Så, då är den på. Då är det dags att börja montera ihop. Nu börjar vi med att sätta dit skyddet i hjulhuset igen. Någonting. Muttern till den. Nyckel nummer 10. Och nitarna, eller de här pluggarna, gick som förväntat sönder. Så jag har inte jättemycket förhoppning om att kunna få dit dem igen. Men jag gör ett försök. Jag sitter lika då. Så den andra försvann. Om man inte har väldigt små händer. Vilket jag tydligen verkar ha. Fantastiskt. Nu är det dags att skruva på yttre styrleden. Så, och då vi skruvar ur yttre styrleden så var det 24 varv. Så då ser vi till att skruva tillbaka 24 varv. 1, 2, 3, 4, 22, 23, 24. Då ska vi se om de hamnar i linje här.
Det ser hyfsat ut. Man kommer alltid att få åka på och göra en hjulinställning efteråt i och med att vi är och micklar med styrleden. Men genom att göra så här så går den hyfsat rakt i alla fall. Det är ingen panik att göra en hjulinställning, men det kommer slita lite på däcken om man inte gör det. Så då tar vi och skruvar åt den. Nummer 18 och nummer 22 var det. Det är viktigt att de sitter fast ordentligt så inte styrleden lossnar när man är ute och kör. Nästa steg då blir till att få in styrleden i spindeln igen. Och jag har ju vridit hjulen åt vänster för att det skulle vara lättare att komma åt och skruva loss styrväxeldamasken, eller komma åt styrväxeldamasken, så då blir det att man får dra i med råstyrka för att få in styrleden igen. Låsbulten på toppen. Och bulten igenom spindeln. Nu. Ja, den borde gå in. Och muttern till låsbulten. Jag snurrar runt helt och hållet. Nummer 16. Och på toppen nummer 13. Så där byter man en styrväxeldamask.
Det som är kvar att göra är att skruva på hjulet.